Ja, välkomna till föreläsningen i programmering nu då. Det vi ska göra idag är att vi ska börja med att titta lite på tre stora modeller på nyligen. Den här testning, eller automattestningssystemet. Och sen ska vi prata funktionen i sig. När det gäller inlämningsuppgift 3 då, så uppgiften var att vi hade en funktion som heter inuti, som avgör om en punkt ligger inuti en rektangel. Att man skickar in egentligen 3 punkter. Och då har vi dels punkten x1,y1 och punkten x2,y2 som beskriver en rektangel. Och sen har vi en punkt till då, xy. Och antingen ligger den inuti, som i det fallet, då ska funktionen returnera 1, det vill säga sant. I annat fall, om det ligger utanför, så ska den returnera 0, falskt. Och uppgiften var alltså att skriva ett program, en mainfunktion som automatiskt testar det här. Så att man slipper sitta och skriva in punkter själv. Och vad det går ut på är att i mainfunktionen på olika sätt anropar den. Om jag till exempel gör så här i min mainfunktion, att jag har en variabel som jag kan kalla för resultat, som ska innehålla resultatet, och så gör jag ett anrop bara. Resultat är lika med inuti, och så får jag skicka med lite där. Och då kan man antingen ha 6 stycken variabler, eller så kan man direkt skriva in till exempel 2,2 kan vara punkten där. 0,5, 0,9, 11,2, 19,3, vad man nu vill ha för något. Och då får man ett svar i punkten, eller i variabeln resultat, som var vad inuti funktionen returnerat. Och om vi tar det här som exempel, vad borde den ha returnerat? Ja, 2,2 verkar ju ligga inne i en rektangel som har 0,5, 0,9 och 11,2, 19,3. Så där borde funktionen inuti ha returnerat sant. Och sen ska vi göra någonting med resultatet här. Vad ska vi göra med resultatet? Ja, där har jag sett lite olika lösningar här. Och en variant som man kan göra, det kan jag visa på det här. Det vi ska göra i fortsättningen idag är att titta på funktioner. Och funktioner har vi ju sett lite annat alldeles nyss. Till exempel så har vi sett funktionen kvadratrot. Att jag skickar in en kvadrat, inte en kvadratrot, men ett tal, 2,0. Och ut ur funktionen får jag 1,4 rot över 2,1. Och vi kunde till exempel ha 2 variabler av typen double, x och y. Och så kan jag sätta x är lika med 17,2 och sätta y är lika med kvadratroten över x på det här viset. Det där är ju en funktion som visserligen är en funktion i C, men också stämmer överens med matematiska funktioner. En avbildning från en mängd av värden till en annan mängd av värden. I C så har vi också sett till exempel printf. Ja, där är det inte så mycket en avbildning av en mängd värden, utan det är en programsnutt som finns någonstans som gör någonting och som man kan anropa så att den gör det. I det här fallet skriv ut texten man skickar på skärmen. Och i det här fallet så visserligen är det så att printf returnerar något. Så här är det. Jag kommer inte ihåg om jag har sagt det, men det returnerar antalet sådana här tecken som jag faktiskt lyckas skriva ut. 1, 2, 3, 4, 5. Och misslyckas den med att skriva ut, ja då
säg att den skriver till en fil och disken är full, så kan den returnera något annat än 5. Att egentligen är det här inte en funktion i matematikens betydelse. För det är inte säkert att samma argument, strängen hej, returnerar samma värde. Och sen har vi sett en funktion som vi har använt för att gruppera ihop saker. Det där ska vara slutfiskmos. Det här är ju lite av den tredje användningen, att vi själva vill göra ett antal saker och så ska vi på något vis gruppera ihop det. Och då har vi använt funktionen named. Och låt oss titta på ett exempel nu på en annan funktion som grupperar ihop lite saker. Om jag börjar lite grann mitt på tavlan, lämnar lite plats här ovanför. Så vill jag ha fram aktuell tid och så vill jag skriva ut den. Och då finns det en datatyp som heter timet. Och den är alltså tidstyp, står det där för, time type. Och om jag skapar en variabel som heter nu, ja, då vill jag att den ska innehålla tiden som är just nu. Och det råkar vara antal sekunder sedan om min startpunkt som brukar vara 1 januari 1970. Så man får en väldigt massa sekunder. Och om vi ska skriva ut det så kan vi behöva en charstjärna som ska vara en textmängd. Jag kallar det för nutext. Och det jag gör här nu är att jag anropar en speciell funktion för att få aktuell tid lagrad i variabeln nu. För från början ligger det bara skräp i den här. Och då skriver jag så här. Nu är lika med time. Och så skickar jag med 0 som argument till time. Och jag tror vi har sett time-funktionen förut. När vi gjorde SRAM för att starta slutpunktsgeneratorn. Det jag gör är att jag skickar med 0. Ja, 0 är en pekare som betyder att den pekar inte på något. Det är för att time vill ha ett speciellt argument som den inte ska bry sig om i det här fallet. Men så returnerar time aktuell tid. Antal sekunder som 1970. Det där är ju ett heltal. Och jag vill inte skriva ut ett heltal utan jag vill skriva ut en text. Så då ska jag använda mig av nutext. Och var får jag ett värde att lägga i nutext? Jo, då finns det en annan funktion som heter c-time. Man kan se att c står för character. Alltså vi ska översätta den här tiden time till en textsträng där det står tisdag 11 december 2012 klockan 15:47 eller vad det är aktuell tid. Och då råkar det vara så att den där, och naturligtvis kan man skicka med på något vis aktuell den här tiden. Men det råkar vara så att den vill ha en pekare till den tiden. Den vill inte ha själva tiden. Det har att göra med att åtminstone i äldre dialekter och ser när man hittade på de här funktionerna så gick det inte att skicka så stora tal som behövdes för att lagra alla de här sekunderna. Så att då skickar en pekare till den platsen i bildet där den ligger. Och då innehåller nutext alltså en pekare till en textsträng. Och nu vill jag skriva ut klockslaget på. Jag skriver printf. Klockan är. Och jag vill inte skriva ut det där med tisdag och allting, utan bara klockslaget. Och då råkar det vara på det här viset att den här textsträngen som nutext refererar till. Först har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tecken
där dagens datum i. Vi ska se om det stämmer. Tuesday, och så ska det vara sån här amerikansk typ. Tuesday, december, där. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 heter det. Och där, jag ska inte lova att det är exakt så här det ser ut, men låt det ens till. Där börjar den verkliga tiden. Vad sa vi? 15, kolon, 47, kolon, 13. Och sen här efter så kommer lite tidszon, Central European Time, vad jag fick. Så att det jag vill göra är att skriva ut den här biten, därifrån och dit. Och räknar man antalet tecken så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Hur ska jag bära mig åt för att åstadkomma det där då? Ja, en sak jag kan göra är så här. Jag ska skriva ut en textsträng. Ni kommer ihåg procent S. Men om jag bara vill skriva ut 8 tecken, då kan jag skriva, vi kommer ihåg att det finns formatspecificerat. Om jag skriver %.8s, ja, då skriver den 8 tecken. Visserligen kommer den, om jag skickar med en uttext, att skriva den här 8 tecken. Men det ska vi lösa alldeles strax. Så att jag skriver radslut, slut på slängen. Och sen, nu, text plus 11. Och där kommer ni ihåg det här med pekararitmetik. Om jag har en pekare och säger plus 3 till exempel, då stegar jag fram pekaren 3 steg fram. Och samma sak gör jag här. Nutext pekar jag där så att om jag stegar fram 11 steg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, nutext plus 11. Den pekar där. Och så skriver jag med hjälp av %8s ut 8 tecken. Då får jag alltså en utskrift som säger just klockan är 15.47.13. Och så blir det fortsättningar av utskriften kommer på nästa. Så har alla skrivit på den här listan. Ja! Det där var ju rätt mycket jobb att göra för att skriva ut aktuell tid. Så om jag vill göra det där på flera ställen i mitt program, då vore det ju smidigt om jag kunde packa ihop det här i en funktion som jag bara kunde använda. Och det är orsaken till att jag sa att jag skulle lämna lite plats ovanför. Jag skriver helt enkelt så här till exempel. Void. Skriv tiden. Så skriver jag parentes void, slutparentes. Och här nere ska jag ha en slutfiskmåsklam. Ja, då har jag definierat en funktion som heter skrivtiden. Som gör allt det där som jag sa alldeles nyss. Att den skriver ut aktuell tid just nu. Och det här void som står här. Och det är ungefär som när vi hade int main. Vi returnerar inte någonting från funktionen, det vill säga det står inte return någonting. Och precis som main, vi skickar inte in någonting till funktionen. Den här varken tar emot någonting eller skickar tillbaka någonting. Till skillnad från kvadratrotsfunktionen till exempel, som både tar emot ett tal och skickar tillbaka ett tal. Utan det enda den här funktionen gör, det är alltså det att den skriver ut på skärmen. Och ibland så talar man om sidoeffekter. Att orsaken till att jag överhuvudtaget anropar den här funktionen, det är inte att få tillbaka ett värde som kvadratrot, utan det är övriga saker som funktionen gör som inte returneras. Mm. Alltså sidoeffekter eller side effects på engelska. Egentligen betyder side effect på engelska biverkning på svenska, ungefär som medicin, biverkning och medicin. Man brukar kalla det sidoeffekter i
samordnad funktion. Okej. Okay. Och om jag nu vill anropa den här, ja, till exempel i mejl här borta. Då kan jag göra det. Jag skriver skriv tiden. Så. Och jag kan göra det flera gånger i rad eller på olika ställen i programmet. Och om det här kallas en funktionsdefinition. Jag definierar funktionen. Så är det här funktionsanrop. Tre stycken funktionsanrop. Och det som händer, ja, det är förstås det att när programkörningen kommer till den första skrivtiden så anropas funktionen. Den gör vad den ska och när den är klar så hoppar vi tillbaka. Gör nästa rad i mejl, ja, det är ytterligare ett anrop i skrivtiden. Tillbaka dit, kör, klart, hoppa tillbaka. Ett nytt anrop i skrivtiden, kör. Hoppa tillbaka. Kommentarer på det? Då kan vi ju titta på en funktion som faktiskt returnerar ett värde också. Som till exempel printf eller för den delen rand är en sån funktion. Den returnerar ett slumptal. Nu ska vi ha en funktion som läser in ett lösenord och kollar om det är rätt. Vi skulle kunna kalla den rätt lösenord eller korrekt lösenord. Eller sånt. Så att man i sitt mejlprogram kan skriva till exempel if korrekt lösenord är lika med ett. I så fall så ska vi köra vidare. Och förresten så gör vi så här också, att vi bryr oss inte om att kolla om det är lika med ett. För att vi kommer ihåg hur det är sen. Noll betyder falskt, allt annat betyder sant. Så om jag bara skriver if korrekt lösenord, då kollar jag om den har returnerat ett sant värde, det vill säga icke noll. Och det är egentligen bättre än att kolla mot just ett. För om jag bara säger att korrekt lösenord ska returnera ett sant värde, då är det inte säkert att det är just ett som returnerar. Okay. Låt mig då skriva funktionen korrekt lösenord. Vi hinner börja på den förra rasten. Den ska alltså returnera och i äldre C-dialekt i alla fall så har vi ingen speciell datatyp för sant och falskt som boolean utan vi får använda int. Och så kallar jag funktionen korrekt lösenord. Och än en gång, jag skickar inte med någonting till den här funktionen heller, utan den ska läsa från tangentbordet. Och låt oss säga att jag har en variabel s som är 100 tecken lång plus avslutningstecken. Och så skriver den ut printf ange lösen. Och så läser in ett lösenord och då kommer ni ihåg hur man kan göra det. Hur kan man läsa in ett lösenord? Jättes? Ja. På riktigt så ska man ju inte använda jättes. Varför ska man inte använda jättes? Inte längre. Nej, det kollar inte längre. Mata in ett 7000 tecken långt lösenord så skriver man över allehanda saker i minnet här. Så att egentligen ska man inte använda jättes. Men jag nöjer mig med att skriva egentligen inte här. Om man nu har läst in det, ja, då kan vi använda, då ska vi kolla om lösenordet är rätt. Och låt oss säga att rätt lösenord är dungeon. Då kommer ni ihåg att man fick ju inte skriva på det här viset.
if S lika med dungeon. Och varför fick man inte skriva så? Strängar är ju rejer och det var som vi ser att man kan inte jämföra två rejer med varandra på det där enkla sättet, utan det som kommer att hända är att vi jämför minnesadresserna för S och var du dungeon ligger, vilket inte kommer att samma sak. Utan det man får göra är att när man jämför strängar eller andra rejer så får man jämföra en plats i rejer i taget, alltså ett tecken i taget, eller så använder man den färdiga strängfunktionen som gör just det. Och då finns det en som heter STR-CMD som jämför två strängar. Och då jämför jag S med dungeon och då kanske ni kommer ihåg var returnerar STR-CMD om strängarna är lika. 0. Så att om det är lika med 0, ja. Då var det ju rätt lösenord för då returnerar jag 1. I annat fall så var det fel lösenord. Så jag returnerar 0 istället. Så den där funktionen då, den kommer att läsa in lösenord. Och sen är det fast.